precis när ett omfattande polisarbete har inletts för att få fast rånarna från flera hamburgerrån i Helsingborgstrakten händer det igen. Strax före klockan ett natten till måndagen rånas en hamburgerrestaurang på Ättekulla av två maskerade män. De hotar personalen med pistolliknande föremål och försvinner efter rånet i en bil. En i personalen fick svåra chockskador efter rånet och fick föras till lasarettet med ambulans. Under natten undersökte polisen brottsplatsen med hjälp av hundar för att söka efter eventuella spår. Det är oklart vad gärningsmännen fick med sig efter rånet.